allihopa, jag ska spela lite Trojan Let's Play. Ja. Här med Salle. Japp. Duktigt du sa rätt. Okej. Vad? Vilka ska vi göra? Every first. Det här börjar vara konstigt. Vi har sådär asen kvar. Nej, blått. Så, det ser bra ut. Ögonen. Skinnet så han ska vara svart. Det ska vara Rose. Ska ha tröja. Och en tröja med röd undershirt. Så. Byxorna ska vara Det hade hjälpt om du hade kommit in också. Nu kör vi. Han ska heta, vad han ska heta? Neger Binger. Nej, han ska heta. Vad ska han heta? Nej. Han ska heta Viktig Petter. Viktig Petter. Den 10:e. Så. Viktig Petter den 10:e. Okej. Det var jättebra. Eller hur? Salle? Ja, jag är jättebra. Vad är du nu då? Kommer. Han har den startat. Ja, för att det var någons hamachi som inte funkade. Startar. Tuppkam. Hej. Varför? Du sa att du har en arm. Jag fixar det. Black skin. Ja. Vad är det för arm? Så här. Borealwood. Jag är en gult team. Jag vill köra penis i alla jag har ju ett gula team, men du är inte med. Hallå? Va? Hej? Du är inte med i gula teamet? Nej, gula. Jag tänkte fel. Ja, nej. Fan med i gula teamet. Vad fan? Vad gör du? Va? Du verkar få damm. Jag ska också göra sådär borderwood. Kan du göra en workbench? Vi ska bara gräva lite mer. Gräva? Vi ska hugga ett träd. Hugga ett träd då. Sak samma. Där. Ska vi bara gå tillbaka till stan. Penisvärd! Tack! Vi kallar penisvärd. Jag vet, super. Klaga inte. Nu ska vi se. Workbench. Jag ska också burn. Jag ska se mitt fina hår. Fan, så fina hår. Pundare.
Nu ska vi se här. Det kommer inte hjälpa, jag vet inte. Jaha, ja, ska vi bo här? Ja, akta. Ja, vad gör du? Vad gör du? Ah, sorry. Så... Okej. Oh, vad häftiga är de? Vilka? Såna. De där... heter de? Trapp eller golvet. Aha. Kan du lägga lite rollspel? Så jag ska också göra såna golv. Ja, visst. Nu ska vi se här. Alltså, ska vi vara ett stort hus? Ja, det kan vi ha. Vi har ett stort hus med många våningar. Många såna här golv ska jag göra. Jag har redan gjort tillräckligt. Jag Sådär. har det tillräckligt. Japp. Ska jag göra en dörr och jag gör en... jag gör en dörr. Vad ska dörren vara? På båda sidor helst. Jag ska bara bygga ut lite. Det gör jag inte. Jag glömde på den här spelet. Jag spelar aldrig den här spelet. Märker det. Det är utanför ja. Nej, det var på Minecraft. Usch, Minecraft, äckligt. Ja, det är det. Kan du lägga ner den? Fuck. Du kan lägga ner den. Jag måste bygga så att du kan göra det. Ska jag, vänta lite, ska bara göra så att vi får snygga väggar. Snygga väggar? Ja. Man måste ha stil. Ja, man måste ha stil. På vårt första hus. Jag gör några portions. Gör några väggar. Ja, vad det laggar väl lite. Jag lägger mitt internet suger. Det är kodar så här mer FPS. Så... In i svärdet, attack! Ska vi ha såna väggar? Ja, för de är fina. Lägg den här också. In i svärd. Attack! Nej, du är död. Är det din? Vilken? Den här? Ja, det är min. Hur fick du den? Jag köpte Collector's Edition. Jag märker det. Du kan ge mig all snö du har, så kan jag göra fler väggar. Tack. Du missade. Ja, sak samma. Du missade 2 steg alla gånger. Vi dör inte av det. Okej. Då lägger jag, vet du det, de här nu då? Jaha, jag måste ha ett tak. Så. Vänta, vi gör sådär trappa upp hit. Man går upp här så att man inte behöver hoppa in. Så det ser fint ut. Jag gör en trappa då. Ja, Jag missat där uppe. Inte jag slår den. Så. Vad fan har du gjort här? Aha. ja, ta med det. Okej, det räcker precis. Nu ska jag bara hugga lite med snö. Okej, kan du lägga en trappa kanske? Eller, nej, jag lägger trappa. Woodhammer. Då behöver jag några... Så här. Jag vet inte hur många jag behöver. Jag bara tar 5 stycken. Så. Nu behöver det vara en. Nej, tack. Så. Nu är mer än en tack. Så jäklar. Vad händer med oss här? Nej, det är så förföljet. Vänta lite. Oh shit. Så.
har ni lite trappa här. Ja, Det är fint. det är gulligt. Det är gulligt. Där. Nu kan jag sätta det. Sådär. Ska vi ha väggar? Ja, vad ska vi ha för väggar? Ska vi ha vanliga väggar eller? Nej, slow brick walls. Slow brick, vad är Så det? här. Okej. Det ska se ut som göra sådär bonfire också. Så, alltså det ska vara så här gulligt i sig. Lite mysigt. Och så snö. Så som man har på en liten stiga som man har. Ja. Det är ju. Det är ingen stiga som är väldigt precis. Ja, nej! Jag förstår det bara. Som du behöver. Sådär. Så är det. Ja, man behöver göra snowbricks först. Japp. Jag har 84 stycken. Men ska vi inte ha fönster också? Nej, det ser fint ut med fönster. Vi fixar det sen i så fall. Ja. Så... Ja. Hur många har du? 41 typ. Ganska många. Kan du ta allt här? Nej, det kan du inte. Vi kan inte ha så många. Okej. Ja, nästan exakt 60 FPS. 55. När man har 60 FPS så är det allt. Det är typ exakt. Alltså, det lagar inte alls. Så det är bra. Okej. FPS har jag på alla spel. Ja. Yes. Så, Okej, ta resten så. nej, jag har inte tillräckligt mycket is för det. Ja, det är väl dags att avsluta den här personen för nu orkar jag inte spela mer. Nej, inte än. Vi har färdigt Jo. väggarna. Okej då. Nu ska vi se. Efter vi kört färdigt de här väggarna så... Varför hugger du där? Därför jag kan. Ja, okej. För att fylla upp det igen. Jag går... Det borde räcka. Okej, jag kan inte göra många här. Det räcker. 44. Ja, det var det räcker. Jag förstår. Nej! Förstår. Ja. Men nu förstörde du! Här uppe också. Det kommer se konstigt ut också. Men vad gör
gör du? Nu fyller du upp där igen. Ja. Isak. Jag har levt ett samtal.